Elisabeth Olsson, mottag doktorshatten. Elisabeth Olsson har på ett unikt sätt bidragit till Högskolan Västs inkluderande arbete med att aktivt verka för att öka normmedvetenheten i samhället. Högskolan Väst är en väldigt modig högskola. Och det förstod jag när de ringde och bad mig att sätta upp alla mina bilder som av vissa är väldigt provocerande inne i studenternas område. Jag har under många år fram och tillbaka varit hotad, som kanske ni vet. Men när jag nu fick höra ordet, eller orden, gör gott, då fick jag en sån känsla. Ett nytt kall. Det är klart att jag ska göra mer gott. Så tack så mycket, Högskolan Väst. Tack.